32 år gammal är jag. Jag ringde tjejen jag träffar. Jag har haft 3 hårfärger. Måns Zelmerlöw, Rottkib. Shit, vad är den? Vit, lila, tror jag. Mjölk. 15. Mamma. Fredags. 43. Pappa gris. Mitt morgonhumör är bättre nu när jag är äldre. Men det var riktigt risigt när jag var 18 år gammal. Men nu är det bra.